Tja, det är College här. Eller The Dead Slayer. Ja, det kommer finnas en link här. Och Creatures. Sen trycker man skippa någonstans. Så kommer man hit. Och sen trycker du bara modlar direkt där. Och sen kan du bara trycka där. Då blir det direkt. Ja. För alltså, om man trycker där, då blir det. Ja. Och. Så kan du trycka på den här. Trycker på den där så laddar du ner more creatures. Sen trycker du på download direkt och laddar ner dem. Alla, man behöver dem här. Men jag har redan laddat ner dem. Och förresten behöver en annan sak. Det är WinRAR. Så väntar man. Sen skippar annonsen. Och här. Det här beror på vilken WinRAR X86. Det är 32-bit. Ja. Och sen så laddar du ner det. Ja, och sen när du har laddat ner det så vänta lite. Ja, sen trycker du start. Ja, start. Kör. Sen procent APPP. Nej, APP data procent. Sen OK. Sen går det till punkt Minecraft. Öppnar den. Och sen bin. Och så öppnar den här. Du måste delita metainf. Annars funkar inte. Annars blir får du så här svart. Ja, alltså det blir så svart skärm. Så du deletar den. Och sen tar du in modloader. Ctrl A. Om du trycker Ctrl A, då highlightar allting. Sen drar du in OK. Och sen custom mob spawner. Du ska dra in alla de här. Ja. Du måste dra in alla. Fast du behöver nog inte dra in readme, men ta alla för säkerhets skull. Sen Minecraft Forge. Ctrl A. Sen drar du in OK. Och sen GUI API. Ctrl A. Så drar du in den. Och sen OK. Och sen nu kan du. Nej, här. Så trycker du Ctrl A här. För sen Ctrl klicka på resources. För du ska inte ha resources här. Sen drar du in. OK. Ja, och sen kör. APP data procent. OK. Punkt Minecraft. Och sen här finns resources. Deleta den. Och sen drar du in den här. Så. Och nu har du det. Men om du har gjort fel så kanske du inte har det. Så för att bekräfta det. Går in på Minecraft. Login. Mojang. Ja, och här. Och sen single player. World. Sen trycker du så här options. Om du ser global mode settings, då har du gjort allting rätt. Men om det blir svart, kom ihåg att det är lite möta in. Du måste lite möta in, för annars blir det. Så, ja. Hej då. Vi syns. Shadow.